var det här som de sjöfarande såg när de närmade sig brygge. Det var tornet, det berömda tornet i brygge. Det var ett stiligt och högfärdigt bygge som vår herre har straffat med blixt och brand några gånger under århundradena. Men det har sett ut ungefär så här sedan 1200-talet. Det reste sig ovanpå det som var stans viktigaste byggnad, nämligen den stora saluhallen, som var en bastant förrådsbyggnad vid Stora torget. Och samtidigt förstås en mötesplats för alla människorna i den här stan som ju levde av köpenskapen. Brygge var en stor stad med medeltidens mått, sannolikt 30 000 människor på 1200-talet och kanske bortåt 40 000 på 1300-talet. Det var innan digerdöden brutalt hade minskat de levandes antal. För dem som kom farande här på kanalen var tornet liksom en välkomsthälsning. Och köpmännen kom ju just på kanalen med sina laster. För hamnstaden Brygge har faktiskt aldrig legat vid havet. Kanalen var i själva verket ett evigt bekymmer för stans borgare. För den ville bara slamma igen. Och det var faktiskt rätt långt till havet. När stadens råd skulle ha stan avbildad så bad de alltid målaren fuska lite så att det skulle se ut som om stan låg alldeles vid havet och att kanalerna var breda och segelbara. Vi vet av källorna att det var långa diskussioner i stan när de blev tvungna att använda nya hamnar närmare kusten. Först en gång på 1200-talet och sen en gång på 1300-talet. I 350 år förde bryggeborna en ständig strid mot landhöjningen och i slutet av 1400-talet fick de ge upp. När kanalen till sist slammade igen hade Brygge i mer än 300 år varit en av de viktigaste handelsstäderna i Europa. Det är lätt att påminna sig det när man idag går omkring i Brygge som ju är en av de stora turistorterna i Belgien. De stora husen byggdes av rika och mäktiga familjer. De var både rika och förutseende nog att tänka på allmännyttiga inrättningar också. Det här sjukhuset togs i bruk i början av 1100-talet för stans borgare. Och de här stora och stiliga valven i de stora sjukhussalarna, de byggdes på 1200- och 1300-talen. De ger ännu idag ett intryck av välstånd. Redan på 1000-talet hade rikedomen grundlagts, för då hade köpmän från Flandern börjat lägga ull från England i sina lagerhus. Och av ullen vävde de sedan ylletyger. Och klädet ifrån Flandern blev ju berömt över hela Europa. Och det var just handeln med kläde som blev basen för Brygges rikedom. Området kring Brygge och Gent, de båda stora städerna i Flandern, var på 1200- och 1300-talen den ekonomiskt mest utvecklade delen av det Europa som låg norr om Alperna. Det är spåren av det som vi ser överallt omkring oss här i Brygge. Vi vet faktiskt väldigt mycket om handeln och sjöfarten vid den här tiden. För stans myndigheter var rasande noggranna. Det gällde ju att få in tullen. Och det finns också nästan obruten serie av officiella dokument ända ifrån 1280. It's an inventory, inventory of goods which are confiscated in English ships in 1371. That was during the Hundred Years' War? During the Hundred Years' War, yes. You have seen this before, I know. What did they bring out and what came in, do you think? What can you see? Well, there was some iron is mentioned. Iron who came from England, I suppose. For instance, also spices who came from abroad. Yeah, from... And came... From the Middle East. From the Middle East, for instance, or from the Mediterranean. And was going on its way up. On its way up, yes. And then you have wool, of course. Wool, yes, of course. And that came which way?
That came, wool came from England, mm-hmm. and cloth was made here in Flanders. Mm-hmm. And so they needed wool. Yeah, to make certainly. Some clothes. These beautiful signs here, what are they? There are marks on the goods, so they can recognize their own goods by the marks. So these were the traders who have their own marks? Yes, the traders have their own marks. This document, then, what does it show? Well, it's a list of different examples of clothes made here and sold to different merchants, which name are mentioned here in the document. So the merchants had different qualities, and yes, it shows here. Yes, and it's shown here in this document, yes. Mm. Den andra viktiga regionen i Europa vid den här tiden var Norditalien. Det var också just genom handeln med Italien som Brygge blomstrade. Så här gick de viktiga handelsvägarna genom Europa vid den här tiden. De möttes i landskapet Champagne i Frankrike. Det var där som varorna byttes. Så kom alltså sidentyger och annan lyx till de rika. Och de eftersökta kryddorna kom till den växande borgarklassens hushåll, som vi nyss såg här i arkivet. Röket, så hokar det. Röket hot? Ja. Ja, ja. Kan du nog röka med? Det är helt gud. Ja. Det var riskfyllt att fara längs vägarna. Och det var viktigt för köpmännen i Brygge att stå väl med de olika länsherrar som regerade längs vägen för att få deras beskydd. Med kungen av Frankrike var de däremot ofta i konflikt. Och när hundraårskriget startade i början av 1300-talet så stod både Brygge och Gent på Englands sida. I Brygge jublade de över att engelsmännen vann sjöslaget vid inloppet år 1340, för det garanterade ett fortsatt tillflöde av den livsviktiga ullen. The English people have always been well regarded here. Det gick länge ganska bra för engelsmännen i hundraårskriget. De vann bland annat det viktiga slaget vid Poitiers. Och som en starkt förenklad förklaring till framgångarna brukar man ange långbågen som var ett billigt massvapen. Och det finns faktiskt fortfarande i Brygge ett gille som vårdar långbågens traditioner. För det här vapnet användes också av de flamländska folkherrarna emot fransmännen. La Gilt a au moins une fois participé à une des croisades vers le lieu saint. On a la preuve dans le fait que les armoiries on porte donc dans les armoiries la croix de Jérusalem. Oui. Donc ça doit être daté du 11e, 12e siècle. Oui. Puis en sorte, nous avons des preuves écrites qui se trouvent à la ville de Bruges, aux archives, que nous avons combattues à la bataille des Éperons d'Or en 1302 oui. contre le roi de France, Philippe le Bel. Vid den här tiden, redan i början av 1300-talet, kom köpmän från hela Europa till Brygge. Och till den här hamnbassängen kom det något hundratal fartyg i veckan. Och runt om här i gränderna hade de olika nationerna sina särskilda handelskvarter. Här till exempel fanns österlingarna, det vill säga köpmännen från Östersjön. Och särskilt då de rika tyska köpmännen från de andra hansestäderna. Det var säkert lika livligt på gatorna då som nu. Oui, certainement. Donc dans le quartier commerçant de la ville enfin qui se situait environ d'ici, entre la halle et la place où se trouvait la grue, donc et la maison de la bourse, il y avait certainement la même atmosphère, toutes sortes de gens qui se bousculaient enfin, qui se secouaient l'un l'autre enfin, il y avait tellement de langues qu'on entendait toutes sortes de langues de tous les étrangers qui fréquentaient ici la ville de Bruges. Vraiment, ça avait l'aspect enfin d'une ville mondiale de grand commerce enfin. Brygge, med all sin rikedom, blev en av grogrunderna för Nordeuropas kulturella utveckling. Och utbytet med Sydeuropa ökade kraftigt när italienarna under 1300-talet väl hade kommit in i vanan att regelbundet segla runt Gibraltar med sina fartyg. Det gick långsamt förstås, men lasterna kunde vara mycket större
än när de gick landvägen. Vid det här torget i Brygge verkade italienarna. De var framgångsrika, särskilt inom bankväsendet som ju var högt utvecklat i Italien. De italienska städerna byggde sina egna handelskammare, liksom här genovesarna. Det här huset har stått här i 600 år. Och därintill ligger ett hus som har sin alldeles särskilda historia som man kan lägga på minnet. Det här var en krog dit köpmännen gick för att växla pengar, men också för att byta varuväxlar och dragningsrätter med varandra. Och familjen som drev det här värdshuset hette Fanterburs. Man gick alltså till börsarna och handlade med papper. Och så uppstod begreppet börsen som ju finns i många språk. On pouvait dire que Bruges était une ville commerciale et Gand était plutôt une ville où l'accent était mis sur l'industrie, une ville industrielle. Bruges était aussi une ville bancaire. Oui, certainement. Certainement, parce que au fond, c'est ici que la bourse a été créée. Oui. Ça, c'est bon. Un peu peut-être oui, non, mais... de l'orgueil. Ah oui. Mais enfin, c'est vrai que la bourse a été créée à Bruges. Et puis, enfin, il y a eu des activités boursières à Anvers. Et puis à Amsterdam, bien sûr. Et à Londres. I mitten på 1300-talet hade Brygge redan blivit en kontaktpunkt för åtskilliga internationella låneaffärer. Och en av dem som fick lära sig hur systemet fungerade var den svenska kungen Magnus Eriksson, han med landslagarna ni vet. Han hade blivit tvungen att låna pengar av den katolska kyrkan i Sverige, för han hade dåliga affärer. Och de här pengarna skulle betalas tillbaka till Brygge för att sedan betalas vidare till Rom, det vet vi av handlingar i arkiven. Nu var Magnus Eriksson redan tidigare lite bekant med den här delen av världen, för han hade hämtat sin drottning ifrån staden Namur som ligger en 10-15 mil här söderöver. Det var drottning Blanche, eller Blanka som de sa i Sverige. Ni kommer väl ihåg Rida, rida, ranka, hästen heter Blanka. Det är drottning Blanka som syns på Edelfelts idealiserande målning här. Hur det egentligen gick med de här låneaffärerna vet jag inte riktigt. Jag är inte säker på att påven någonsin fick tillbaka alla sina pengar. Men detta är en fråga som Hatte Furuhagen i Rom kanske har hunnit att klara ut. Det är bakom den här praktfulla dörren som Vatikanens arkiv finns. Där har man alltså samlat påvarnas korrespondens och påvarnas räkenskaper ända från medeltiden. Och här finns alltså det här dokumentet, avtalet mellan påven och den svenska kungen Magnus Eriksson från 1351, som så noga reglerar återbetalningsvillkoren. Pengarna ska betalas tillbaka till bankirerna i Brygge. Nu hörde till saken att Magnus Eriksson gjorde inte det rättan tid. Och därför så blev han bannlyst av påven. Ja, det var ju illa att det skulle gå så för kung Magnus. Pengautlånarna hade under medeltiden ett tvivelaktigt rykte, men de var ju fruktade förstås. Och det var ett omtyckt motiv för konstnärer att påminna den girige om att döden väntade också på honom. Så som på den här tavlan som vi tidigare såg en liten bit av. Den hänger just i ett av museerna i Brygge. På 1400-talet var det mest flamländarna själva och italienarna som engagerade sig som mäklare, mellanhänder och som kreditgivare. Ils font le rôle de courtier, c'est-à-dire ils mettent les commerçants donc d'une nation avec en rapport avec les commerçants d'une autre nation. Donc c'était ça leur rôle de leur commerce était devenu on pourrait dire passif, mais néanmoins assez important. Parce qu'il n'y aurait pas eu de commerce sans leur intervention, enfin. Et ils ont pris une bonne commission. Oui, bien sûr. Une commission quand même méritée, je crois, parce qu'enfin, ils faisaient de sorte afin que ce commerce était possible. Hein? Ils prenaient une commission. Il est difficile de calculer combien c'était. Mais si on calcule les intérêts que les prêteurs d'argent prenaient, par exemple, des intérêts qui étaient admis, ça pouvait atteindre quand même 40%. Många blev ju också förfärligt rika.
såsom familjen Gruthus, en av stans förnämsta familjer, som lät bygga det här palatset åt sig på 1400-talet. Här härskade Louis de Gruthus, som bland mycket annat var överbefälhavare i Flandern. Här sitter han till häst ovanför sitt valspråk plus ett envo, vilket betyder ni har mer att ge. Och då är det inte lätt att veta om han tänkte på soldaterna på slagfältet eller om han tänkte på borgarna i stan som borde betala mera skatter och tullar. Louis var en mäktig herre som till sina många titlar kunde lägga Earl of Winchester, ytterligare en betoning av de engelska kontakterna i Brygge. Gruthusarna hade lagt grunden till sina väldiga rikedomar genom ett privilegium att ta upp tull på en växtblandning, grut, som användes i Flandern på medeltiden när man bryggde öl. Det var innan man började använda humle. Och för den historiskt intresserade är det naturligtvis alldeles nödvändigt att studera det här medeltida fenomenet. Det kan ske här på ort och ställe på den här ölstugan. Det finns faktiskt fortfarande i Flandern ett öl som bryggs på samma historiska sätt som för 500 år sedan. Och det kunde vara intressant att veta vad det var som de här gruthusarna blev så rasande rika på. Och det kan inte hjälpas, det får lov att bli lite ölreklam här. Madame, s'il vous plaît, une stroppe. Merci, madame. Parfait. Ja, det har en ganska ovanlig smak om man säger så. Det smakar rent av lite av anis. Det gick ju bra på medeltiden och det är fortfarande många som dricker det. Här ligger Porter's Lodge, som var en sorts herrklubb och en mötesplats för de riktigt rika i stan. Här satt de väl, kan man tro, och pratade om de stora affärerna. Fasaden är prydd med bilder som föreställer de viktigaste yrkena i stan. Men man saknar bilder av spinnarna och vävarna och färgarna. Vad hade det blivit av dem i den sociala skiktningen? Il y avait certainement une distinction de classe et une différence de richesse. Mm. Ça c'est certain. Donc parmi les plus pauvres, il faut compter surtout les gens des métiers de la laine et de la draperie, enfin, donc ces métiers des tisserands, des foulons. Donc c'était eux les plus pauvres, certainement. Mais les richesses de la ville étaient donc fondées sur la laine et la draperie. Moins qu'à Gand. Parce que ici, c'était plutôt le commerce qui était important, mais il y avait naturellement des gens qui faisaient partie des métiers des tisserands, par exemple, et qui étaient très riches et très importants. Mais ce n'étaient pas les tisserands, au fond. Ils étaient inscrits dans le métier des tisserands, mais sans exercer le métier proprement dit, au fond. C'était un genre de commerçant, des draps ou de... Enfin, d'industriel, au fond, de patron industriel, mais qui faisait partie du métier. Mais ça, c'était donc la couche du métier des tisserands qui était riche, enfin. Dans ce métier, il y avait des gens riches. Det finns fortfarande väldigt många påminnelser i Brygge om italienarnas verksamhet i stan. Och en av de allra tydligaste är det här huset som byggdes för en rik borgare i Brygge på 1300-talet, men som köptes på 1400-talet av huset Medici som bas för deras verksamhet här. Numera är det centrum för en kyrklig välgörenhet, men det finns fortfarande åtskilliga saker här som är praktiskt taget oförändrade sedan 500 år. Och att gå in här är som en hel liten lektion i historia. Här inne på den kringbyggda gården lever fortfarande Medicis anda. I medaljongen här sitter Lorenzo de Medici, den mäktige som styrde familjens affärer i hemstaden Florens. Och här är hans hustru, Clarissa Orsini, också hon bekant i familjens historia. Nu är vi på 1470-talet. À ce moment-là, ce sont les Medici de Florence qui viennent à Bruges. Ils ont envoyé d'abord Bernardo Portinari. Mm-hmm.
Celui-là? Qui était un des directeurs de la banque. Qui était un des directeurs de la banque. Un associé, disons. Un associé. Et il vient ici pour voir si à Bruges, il n'y a pas de possibilité de vendre à meilleur marché toutes les soieries qu'ils avaient à Genève et à Lausanne. Donc, chercher un meilleur marché pour leurs soieries. Parce que les gens ici étaient riches. Très riches. Il y avait ici toutes sortes de gens étrangers, des Espagnols, des Italiens, des Asiatiques, enfin toute l'Europe. Il faut savoir, monsieur, si l'on voulait un peu se respecter comme une affaire brillante, on devait avoir une filiale à Bruges. Ah oui. Ici à Bruges, on va avoir la filiale la plus exubérante de toutes les filiales. Ouais. La plus riche, pour ainsi dire. Celle qui a fait le plus d'affaires. Ouais. Parce qu'on parle de l'Amérique et ses holdings et ses trusts, vous savez. Ouais, ouais, ouais. Mais ces Medici l'avaient déjà fondé à la fin du Moyen-Âge, ici à Bruges. Il faisait justement ça. Il faisait cela. Men direktören, Tommaso Portinari, lånade ut allt för mycket pengar till krigsherrarna i Flandern. Och de kunde förstås inte betala, så banken gick faktiskt i konkurs. En samtida målare tyckte ändå att Portinari hade gjort stan stora tjänster. Och de vägde så tungt att han borde få komma till paradiset vid den yttersta domen. C'est l'ange qui devra juger s'il est un bon, s'il ira au ciel, ou bien si c'est un mauvais, s'il ira en enfer. Oui, c'était donc un homme qui a été bon dans sa vie. Dans sa pensée en tout cas. Oui. Målningarna från tiden rymmer förstås många intressanta uppgifter om hur livet var. Men bilderna beskriver ju mest de rika och mäktiga, för det var de som hade råd att betala målarna. Men ibland kommer det också med en liten bit av vardagen på paradporträtten. Som här, där man kan studera en detalj i ena hörnet. Vad är det här för en anläggning? Här kommer den tillbaka på en annan målning. Och till och med här på den här altarmålningen av Madonnan med barnet och evangelisten Johannes finns den med där uppe i ena hörnet. Jo, så här såg den ut. Det var den bekanta kranen vid en av kanalerna i hamnen. Det var en modernitet som hamnstyrelsen var stolt över. Det var en trampkvarn som drevs med människokraft som ett ekorrhjul. Det finns ju åtskilt att studera i den här bilden från Brygges vardagsliv. Och här en annan vardagsbild som visar hur man bygger i stan på 1400-talet. Det är väl, kan man tänka sig, en herreman som står där och inspekterar sitt bygge. Och byggmästaren står med mössan i hand. Men livet var förstås inte bara arbete. Här är en handskrift från 1300-talet som finns i ett av arkiven i stan. Och där finns de här bilderna av fritidens nöjen. Är det rent av föregångare till golf eller landhockey som de spelar här? Och den här figuren finns i samma bok. Är det möjligen en bryggevariant av kung David? Han spelar ju inte på harpa utan på klockor. Och det är en konstart som har gamla anor i Brygge med dess klocktorn. Det är klart att Brygge måste ha en klockspelsringare. Och här är han i full verksamhet. Klockspelet är en av många turistattraktioner här. Och hela stan är förstås idag en turistattraktion med mängder av krönikespel och korteger under säsong. Men man behöver ju inte åka hit till Brygge när det bullrar som värst. Under vintern är stan faktiskt ganska lugn och inbjuder till studier.
Sedan 40 år kan man studera både det nya och det gamla Europa här vid Collège d'Europe. Och här kan man idag ställa frågan hur mycket vi har att lära av medeltiden. We can learn a lot because in the Middle Ages Europe was a unity. Of course it was a big framework in which there were conflicts, tensions, all sorts of conflicts and tensions, but there were the national problem didn't play a role. Such a concept was not known in the Middle Ages. There were kingdoms, there were free cities, there were city leagues, there were all sorts of organizations, but the nation, the concept was not known. The question was in the Middle Ages, the basic questions of the difference of man was whether you were Christian or Muslim. What we do in Europe is not a completely artificial innovation invented by some bureaucrats after the Second World War. We just try to restore our links to the medieval roots. Klocktornet har vakat här i 700 år. Det har stått här i stan som en symbol för en period under vilken den europeiska kontinenten genomkorsades och faktiskt öppnades för handel och samfärdsel. Nu, efter många hundra år av nationalstaternas dominans, står Europa återigen mitt i en period av genombrytningar och gränsöverskridande. Det är kanske lite naivt, men det kan inte hjälpas att man funderar över vilken sorts Europa det här åttakantiga tornet ska blicka ut över under de nästa 700 åren.